Mackenzie rycker ihop. Domarna är hjälplösa. Länge var det bara den väldige Lasse Björn som kunde stå upp mot råskinnen från väster. Och så har vi hamnat i Budapest 1934. Saskatoon Quakers är på Europaturné. Kanadensarna i något mörkare tröjor utklassar Ungern och visar upp ett spel som ingen tidigare sett i den här delen av världen. Efter seger med 7-0 så sätter sig kanadikerna på tåget i Stockholm för att krossa Sverige. Vi är på Isermans idrottsplats i Stockholm som har besök av det kanadensiska landslaget i ishockey. Besöket är kärkommet och vändkorsen snurrar för den påträngande publiken. Över 5000 personer hittade upp till evenemanget. Kanada, representerat av Saskatoon Quakers, i dräkter alla julskyltning. Kalle Abrahamsson och Mulle Pettersen gör entré i den specialbyggda kvadratiska buren som ska föreställa rinken. Det är tidernas begynnelse. Och på långsidorna har man spänt upp hönsnät. I publiken prins Gustav Adolf. Ja, det är en sensation att ha kanadensiska proffs på besök. Redan efter ett par minuter så tar Kanada ledningen. Här har vi 1-0. Kanadensarna är bortklämda med fin is och drivs inte på den tövädersmesost vi har att bjuda på idag. Samspelet vill inte lyckas och alla broderier rivs sönder av det svenska laget som inte längre är fullt så apigt och chevaleresk. Bloss på är parollen. Ja, 1934 finns det ännu inga chicken sweets. Fortfarande 1-0 till gästerna efter två perioder. Publiken värmer sig på klassiskt manier. Kanada kom för att vinna tvåsiffrigt, men istället blev det en jämn kamp som visade att de små svenska iskusinerna hade tågan att stå emot världens bästa landslag. Slutsignalen har gått, Kanada har vunnit med 1-0 och spelare och publik tränger sig ut. De 5000 är nöjda med det hedersamma resultatet, men också blöta om fötterna och har bråttom hem. Varför stå i kö när det inte behövs? En röd kägla står kvar, markerande Kanadas knappa seger. Men här ser vi vad pessimistiska ishockeyförbundet hade i beredskap. Ytterligare 10 röda kanadensiska, men bara 5 blå svenska.